Konstapel Matteo tillät sig ett litet fniss och ett skämt där han låtsades prata in i sammanträdesrummets fula dammiga plastväxtarrangemang. Men med oväntad disciplin tog samtliga fram sina telefoner, stängde av dem och gav dem till nämnde konstapel som gick ut till receptionen tillsammans med major Vera som också ställde sin portfölj på insidan av receptionen. Väl samlade i rummet igen så fortsatte major Vera sin redogörelse. Det gäller den anhållne Kuznetsov och kanske också hans arbetsgivare Ramirez och handeln med så kallade spökskepp. Spökskepp? Lucia såg skeptiskt på honom. Spökskepp har blivit en jätteindustri. Från mitten av 90-talet började EU försöka få vårt land att fiska mindre. Samtidigt var man rädd för att skada varvsindustrin. Många arbetstillfällen stod på spel. Man försökte ställa om fisket genom att ge bidrag till fiskare som lät hugga upp sina fartyg. Fartyg som bara var några år gamla skrotades och nya, större båtar ersatte dessa. Ägarna till de skrotade båtarna fick full ersättning och förmånliga krediter för att köpa nya. Man vann väl egentligen ingenting med de här åtgärderna. De nya båtarna var ju ännu effektivare än de gamla. Så fångstkvoterna fylldes väl ändå snabbt, inflikade Mark. Det är nog riktigt. Det blev dessutom ännu färre som behövdes på de nya, större båtarna, så arbetslösheten bland fiskarna ökade. En del av fiskarna tog jobb inom en växande industrifiskeflotta som opererar på internationellt vatten, eller i fiskevatten i tredje världen, oftast under rysk flagg. Våra landsmän har gott rykte som sjömän och experter inom fisket. Lucia kände återigen hur irritationen växte över den omständliga majorens redogörelse.